Si tu peux saluer ton voisin. Du kan hälsa din granne. Säg att du är välsignad för att du är min granne. Han säger det för sig. Som du är min granne, du är väldigt välsignad. Och för att jag bär välsignelse. Om du sitter bredvid någon som inte säger något, byt granne. Var glad att du är min granne idag. För att jag bär välsignelse. Amen, amen. Vi säger amen, amen. Est-ce qu'on peut donner à Dieu une forte acclamation? Alléluia. Nous continuons l'enseignement qui a été donné hier. Vi fortsätter med undervisning som vi hade gjort igår. Enseignement sur le thème comment briser la malédiction héréditaire. Vårt tema är att hur ska vi bryta förbannelse och missgärningar i vårt liv? Ou l'iniquité dans ma vie. Eller missgärningar i mitt liv. Hier, j'ai commencé par montrer deux versets. Igår jag började att tala om 2 vers. Exode chapitre 20, verset 5. Andra Moseboken kapitel 20, vers 5. Et puis Ésaïe chapitre 53, verset 5 à 6. Jesaja kapitel 53, vers 56. Dans le premier verset de Exode 25, I den första Andra Moseboken kapitel 25 nous montre que Dieu punit l'iniquité du père sur les enfants. Bibeln säger att Gud straffar missgärningar från fader till barnet. De 3e jusqu'à la 4e génération. Från den 3:e till den 4:e led. Donc, que le diable nous a maudit, nous a puni, mais avec Zambe nous a puni. De säger inte att det är djävulen, men det är Gud som straffar. Parce que Zambe alingaka l'iniquité. För att Gud gillar inte missgärningar. Et dans Esaïe, tout le monde a dit 2 choses. Men i Jesaja vi såg 2 saker. Vi såg att Jesus gav sitt blod för våra synder. Il était brisé pour notre iniquité. Vi såg att han var bruten för våra missgärningar. Donc pour la masumu, makile sopanaki. För våra synder, Jesus gav sitt blod. Mais pour la iniquité, il fallait qu'il soit brisé. Men för våra missgärningar, han skulle vara brytas. Alors pour ça, il y a une différence entre le péché et l'iniquité. Vi gjorde skillnad mellan synd och missgärningar. Et j'ai dit que le péché, och jag sa att synd, c'est chaque fois que tu ne fais pas la volonté de Dieu. Det är varje gång du gör inte Guds vilja. Så är det osambela, osambelite är det synd. Om du vet att du ska be, om du har inte gjort det, det är synd. Och jag vet qu'il faut aider muninga, aider det är det synd. Du vet att du ska hjälpa honom och du har inte gjort det, det är synd. Quand tu sais faire le bien, mais tu ne le fais pas, c'est un péché. När du vet att du ska göra goda saker och du inte gör det, det är synd. Besa offrande, nous opé sa terre, c'est det synd. Att du ger offer och du inte gör det, det är synd. À cause du péché, på grund av synd, tu peux implorer le sang de Jésus. Då kan du be Jesus blod. För att du ska få förlåtelse. Och Gud kommer att förlåta. Mais pour l'iniquité. Men för missgärningar. Et j'ai voulu expliquer de façon simple l'iniquité. Och jag förklarar det väldigt enkelt. L'iniquité peut être expliqué comme un péché. Missgärningar är som en synd. Comme un péché ou un mal. Det som är synd eller en onda. Oyo est développé la vie na yo. Som har utvecklat i ditt liv. Et comme elle est nature na yo. Det har blivit som natur. Och så är så fort på salamo. Du gör det, du anstränger dig inte för att göra det. Et comme elle est yo salamo bon. Och det har blivit som du är så. Alors Dieu est contre l'iniquité. Men Gud är mot missgärningar. Et notamment que les versets. Och vi sa i versen. Ceux qui commettent l'iniquité. Versen som visade att de som gör missgärningar. Gud sa att du har tagit bort dem ifrån mig. Även om du kommer till kyrkan. Även om du sjunger. Du predikar som jag gör. Men Gud blickar på våra. Men Gud ser ditt hjärta. Om han vet att du är missgärningar.
De kan lägga händerna och sen lägga fötterna. De kan lägga dem över huvudet. Men du kan lura människor. Men du kan inte lura Gud. Ingen kan smickra Gud. Jag sa till en bror som de började deras församling i splittring och sen de fastade 21 dagar för att Gud ska verka. Jag sa att tror ni att Gud blir förvånad av bön? Om Gud hade inte börjat någonting. För att när Gud började även om ni ber, han kommer inte att komma. För att han bevarar saker som han har börjat. För att du som går där du går fråga till Gud om den börjar i splittring. Även om idag det men imorgon som Gud är Gud, han kommer Gud kan inte vara tillsammans saker som han inte börjat med. Je vais que quelqu'un allait dire amen là-dessus. Amen. C'est pourquoi för att kunna känna igen synd, il faut me noter là-bas symptômes. Det måste du kunna lära känna symptom. Om du går till läkare och säger att du är sjuk och läkare frågar dig kräkas du? Est-ce que när du sover har du hjärtat som dunkar. Han vill veta vad är det som är orsaken till ditt vilka symptomer som du visar. Vilka tecken du har. Om du säger till läkare att du har ont här. Han vet att den här sidan finns. Han ska börja ställa frågor som går ihop med saker som är på den här sidan. Donc, Sikoyo, nous avons donné quelques symptômes. Vi ska ge några symptom. Pour nous voir qui c'est un peu le mal. För att kunna visa synd dans ta vie. Missgärningar i ditt liv. Många tror det är bara på svarta. Nej. Inte skrämd för att du är mulat eller du är svart eller du är vit. Le diable attaque tous les humains. Satan förföljer alla människor. Parce que son but c'est de détruire. För att grunden är för att förstöra. Les humains. För att förstöra människor. Ya mama bombe na bisa que yo au vivre la gloire de Dieu. Min bön är att du ska uppleva Guds härlighet. Même si tu as été envoûté. Även om du har varit förhäxad. Même si tu es né d'une famille maudite. Även din familj har varit même si tu vas laquelle qui ont ma paix. Även du har varit förbannad. Même si tu vis l'envoûtement. Även om du har varit mais le Dieu que nous prions est puissant. Men Gud som vi ber. Puissant pour te libérer. Han är stark för puissant pour te délivrer. Han är stark för puissant pour changer ta vie. Oh, nous le déclarons nul et sans effet au nom de Jésus. Toujours que mon doigt remonte dans la botalité. Et même que toi là, à Bogota m'a pété. Parce que celui qui est à moi, il est plus fort que celui qui est dans ce monde. Et j'ai l'habitude de dire, si nous allons qu'on en a réjouis-toi. C'est plus là pour moi. Le fait d'être mes parents ne te donne aucun droit. Il y a n'importe quoi sur moi. Parce que je suis un intouchable. Alléluia. La Bible dit ceci. Je suis comme un intouchable de Dieu. Om någon rör mig, det betyder att du är rakt Gud. Du vet att en ambassadör, även om jag bor i ett litet land, han är ambassadör. Om du rör honom,
diplomatique. Då du har deklarerat incident diplomatique entre pays na ye na pays na yo. Mellan ditt land och mitt land. Biso tous aba citoyen céleste. Och vi är himmelsk människor. Totinda mina mokina nzambe. Gud har sänt oss här. Na mokila na za ambassadeur. Här är ambassadör. Na somo tumulinga pa. Om du får problem med det. Aussi incident diplomatique na lolo. Då får du incident diplomatique. Ça va cailler ton ciel et c'est fini. Gud blockerar. Attends mon côté ma bonne. Även om du ber. Dieu ne peut pas t'exaucer. Gud kommer inte ha parce que tu as touché à un point de Dieu. För att du har råd till en gudstjänst. Det är därför de är gudstjänst. Prata inte illa om. Si tu les crois, tombe le bon. Det är därför Guds barn. Om någon pratar illa om Guds barn. Man inte krigar. Frågar inte. Varför? För att... Vengeance Nelson. Vengeance. Det är Gud som hämnas i vår plats. Jag kommer bara liksom att... Om Gud vill kriga på mig. Han kommer att ta tag i dig även om du ber. Även om du har fastat eller inte. För att du har sökt problem med gudstjänare. C'est pourquoi nous avons donné quelques signes. Det är därför vi gav några tecken. J'avais dit il y a au moins 24 signes. Il y en a beaucoup, mais j'ai dans mon cahier 24 signes. Jag sa att det fanns 24 tecken. Iniquité dans ta vie. De som visar missgärningar i ditt liv. Qui a besoin d'être détruit. Hjärnan måste förstöras. Vissa ser du dem genom drömmen. Vissa tecken, djurtecken från ditt land. Vissa tecken, synliga tecken som du utvecklar. Jag har exempel av regioner. Som jag sa att det finns en stam i Kongo som kallas för Baluba. Om de är inte högmodiga, människor blir förvånade. Men Baluba anstränger sig inte för att bli högmodig. Det är sättet att vara. Han ser inte att han är högmodig. Men människor ser att han är högmodig. Vi ser människor som kommer från Kongo, den här stan som kallar för Bantu. Även om en kvinna är väldigt duktig i skolan. Väldigt konstigt, men hon är duktig i skolan. Väldigt naturligt. Hon anstränger sig inte. I området finns också olika andar. Om din bil går sönder, ta den i ett område. De kommer verkligen att ta hand om bilen som den har kommit från garage. Ta den människa på ett jättefint område i Kongo. De människor som bor i det där området pratar väldigt fint franska. De pratar väldigt fint franska. Ça c'est de la salade ça. Donc, aux autres français, même français, Även franska som han eller hon talar, det som är franska. Parce que chaque quartier, ils ont aussi l'esprit, non? Varje område har någon slags ande. Je vous ai dit, quelqu'un à Kinshasa, à Matonge, tout le monde a sa chaîne première. Gå till Kinshasa i ett område de kallar för Matonge. Människor går på ett olika sätt. Och sen frågar man varför går han så där i det sättet och var på chaque pays, för att varje land
léopard. På grund av leopard. Även om man har inte pengar. Vill visa upp sig. Väldigt rent. Man tror att han är en minister. Men vill visa sig. Han vill visa sig. Men om du ser folk som kommer från om de är väldigt duktiga på att kunna göra business. Det som de har gett dem på. Han inte slösar pengar. Varje land. Varje område. Det finns ande. Du kan komma från Afrika med din ljuvliga ande. När du kommer till Sverige då kommer du hitta den andliga som här i Sverige. Det kommer att bli väldigt kallt. Det är väldigt kallt. Det kommer att vara väldigt kallt. Gud är Gud. Men kraften tog varje land är så här. När du går till London som är kvinna som är våran boss och kvinnor har mycket makt. Om du bara rör kvinna, ditt liv blir förstört. Vi ser en syster i Afrika var väldigt pålig. När hon kom till London som många män köper in deras väskor. Det är lätt att kunna sparka ut dem. C'est pourquoi l'église a un problème parce qu'il y a beaucoup qui sont à l'église mais qui ne sont pas encore délivrés de leur iniquité. I vår församling vi har mycket problem för att det är många som har inte befriats från deras missgärningar. C'est pourquoi je donne quelques éléments ici. Det är därför jag gav några tecken. J'ai dit il y a des gens qui ont développé l'esprit de peur. Jag sa att det är många som har utvecklat rädsla. Il a peur de tout. Hon eller han är rädd för allting. Il ne veut pas essayer des choses parce qu'il a peur. Kan inte försöka någonting för att man är rädd. Pour s'engager dans une relation, il ne veut pas parce qu'il a peur. Man vill inte gå in i en relation för att hon Dieu ne nous a pas donné l'esprit de la timidité ni de la peur. Gud har inte gett oss den här. Mais l'esprit de force. Rädslan ande. Han har Qui te dit vas-y, fais-le. Att gå. Parce que Dieu est avec toi. För att Gud är med dig. Tu as la peur de ça. Varför är du rädd för människor? Et c'est un esprit. Det är en ande. C'est comme une habitude, tu dois le briser de ta vie. Om det blir en vana, då måste du bryta det i ditt liv. Et ça n'a pas mis une aveuglement spirituel. Det är många som är andliga förblundade. L'esprit comme de la chauve-souris. Donc, à ce temps, on a noir. Ben, évidemment, on est la vie, on a pour aider à bon voir. Mais il y a ça aveuglé. Och många människor vandrar i... Donc, on doit faire mon athée. Donc, évidemment, ils ont eu la vie, donc, on a besoin de la vie pour aider à changer. Mais elle veut changer. Det är mycket saker som kommer i ens liv, men människor förändrar inte. Par contre, ça qui n'ont pas d'aller de har lurat dig av en första man. Och du blir gravid och blir lämnad. Och du har bestämt dig, men nästa gång kommer en annan man. När du inte vet. Och det finns många möjligheter att du ska se. Och du kommer att falla i samma misstag och du kommer inte att lyckas i ditt liv. J'ai parlé à toute personne souvent attaqué par les serpents. Jag har pratat med alla som blev förföljda av ormen i deras drömmar. Om du ser i drömmen orm som förföljer dig. Och det betyder någonting. Om den biter dig, då vill jag säga någonting. Om den inte förföljer dig, inte har bytt i dig, men det vill också säga. Les serpents symbolisent le mensonge et la déception. Ormen symboliserar lögner och misslyckande. Donc ce que tu vas faire est que au monde il y a un keba parce que tu es prêt pour être déçu ou bien trompé. Om du är en businessman, ser du ormen i drömmen, var beredd att du kan bli lurad. Et puis ça n'a pas tout mis à cause de la déception en soi.
Det är många som har blivit besviken. Och då har man tagit beslut i hans liv. Un pasteur sur azaki dessus na mutumo azaki na ye azo décision qui na ko ya malisu bakuti. En pastor som har blivit besviken av någon och bestämt att jag ska inte välkomna folk. Si tu développes la déception dans ta vie. Om du har blivit besviken i ditt liv. Laissez-moi vous dire, ça n'a pas été belé tout ça dans la mort. Jag ska säga att det finns många människor här. Om en människa hade predikat bra, om en annan hade predikat bra, men du såg den versen han går. Om du tar den här versen och blandar med den andra versen. Han har blivit en undervisare. Man vill bara tala om honom. Om du har köpt en ny bil, han är inte glad av det. Om det är någon som tar hand om röfen i församlingen. Han köper inte så la sombika kwa bien mon ba bongo yesu to pesa na mabonza så nu när hon har köpt någon film det alla människor som gör det akumula ta ndio pesa ni sute på grund av våra pengar jag ska inte den här är jävla qui empêche ta bénédiction som förhindrar din välsignelse. Quelqu'un a dit amen. On a parlé de l'esprit de rejet. Vi har pratat om avslagsande. De hade inte älskat dig i din familj. De hade talat att du var inte bra. Att många talade illa om dig. Att många offer, du var ett offer. Du har utvecklat ett vrede. Du är inte liksom att lita på dig själv. Du ser att du har inte ett värde än alla andra. Men Gud ser ett värde i dig. Om du inte ser ett värde i dig, då kommer du inte vara Guds härlighet. Någon visste så att jag inte älskar min nästa. Och jag sa att hela ditt liv du har samma nästa. Du ska lära dig att älska din nästa. Och så varför? För att den är väldigt små. Jag sa att det är den stora som är bra. Lära och älska dig själv som du är. Om du inte älskar dig själv, du kommer inte att vara lycklig här i världen. Du kommer inte att leva 2 gånger. Njuta 100 gånger. I den här tiden här på jorden. Jag sa att här på jorden människor att få mission. Du har mission att kunna känna Gud. Att en annan mission att kunna vara här på jorden. Du ska kunna uppfylla allting för att du ska vara. Om du bara ber och ber utan att göra någonting, du kommer att lida här på jorden. Om du bara jobbar och inte känner Gud, då kommer du att missa det. Du måste kunna blanda både och. Amen. Det finns en bror i Kongo som älskar be och är väldigt och tycker inte om att studera. Jag har lämnat hela mitt liv i Guds händer. Han vill inte gå i skolan. Någon gång gick han och undervisade till någon minister. Istället för att ta Lingaras bibel och tog franska bibeln. Les jours de Dieu et les jours. Les jours au Canada. Il y a attaqué en français. Après, la ministre. On dit que l'État m'a la joue. Il y a évité que la joue, il y a le jour déjà différent. Si le ministre a tali. Och sen minister tittade på honom. Att den Bibeln är. Och sen tittade på Bibeln. Och sen ska sluta predika och gå. Donc, nous avons vu aussi la sueur. Nous avons un esprit à mari de nuit, la femme. Vi såg esprit à mari de nuit. Donc, att bli använd av man
Quand tu as tel esprit, financièrement, vous avez difficulté à repercer. Du kommer att misslyckas ekonomiskt. Parce que mon père n'a pas si mal appris ça, appris ça côté, appris ça côté. För att någon som har två fruar ger här och ger där. Vie sexuelle, la vie a bien été. Era sexuellt liv kommer inte gå bra. Et c'est pourquoi il y aura des disputes inutiles dans la famille. Det kommer att vara onödiga diskussioner i familjen. Det är många bröder som känner sig bekväma när de är ute. Går och pratar med vänner fram till klockan 1. Mais c'est honteux. C'est saoul. Det är la place la plus merveilleuse. Den bästa stället. C'est le toit conjugal. Hemma hos sig. Mais aux Arabiens à ma camarade. Du är bra med dina vänner. Moi si on a vous allez bien. Och din man och din fru, du är inte bra med henne eller honom. Jag ska säga en sak till dig. Nej. Ja. Pappa som har född mig. Jag är inte barn med honom. När jag kom och så var det han som är min pappa. Mamma var inte barn med honom. De sa, men det är hon som är din mamma. Mina syskon fick ju inte välja dem. De kom och jag fanns redan. Och de har lagt dem och kallat mig storebror. Och jag, min fru, det är jag som fick välja henne. Hur kan ni komma och splittra jag och henne? För att hon har mycket värde. Je la considère. Och jag verkligen, hon har mycket värde. C'est pourquoi je ne peux pas comprendre. Det är därför jag har svårt att kunna förstå. C'est impossible. Att dina bröder eller syskon har mycket värde än frugan. Jag är inte gift på grund av barn. När vi älskade varandra. För att du är i äktenskap för att jag älskar dig. Någon hade haft någon diskussion mellan man och kvinna. Mannen går. Och så, vem älskar dig? Och så, jag bara älskar honom. Och så, att ta alla hans väster. Ta alla hans skor. När han sa att gå. Jag tog allting. Lämna barnen. Lämna televisionen. Jag tar honom. Och alla dess väster. Och gå med honom. Säg att jag bara älskar dig. Om du säger att jag ska och du vill ha prata med oss på. När hon gjorde det och bröder som ser du? Du har inte gift mig för att lämna mig. Du har gift mig för att vi ska vara tillsammans. Äktenskap, det finns bön. Eller andra partier kan inte göra det. Det måste du veta hur man gör saker. Jag älskar välsignelse. Jag ska inte tala om att dina pastor älskar välsignelse. Jag älskar välsignelse. När jag vill börja älska. Du måste kunna få säga till henne att du älskar henne. Och jag och tjejer så att vi tror varandra. Och jag måste säga saker. Och jag visste inte hur skulle jag börja. Universitet är jättesvårt. Och så att lärare, de inte älskar mig. Som hon visste att jag har kommit för att säga saker till henne. Som jag inte säger om. Och hon också började tala om universitet. Attention avec les femmes. Ni ska vara väldigt noga med kvinnor.